årets förebild. Fatmir Seremeti, goalball. Fatmir Seremeti är en av goalball-världens giganter och en förebild såväl på planen som utanför. Hans drivkraft och vilja av stål gör honom inte bara till en komplett lagkapten utan också till en eftertraktad och inspirerande föreläsare. Fastän han tackat nej till vidare spel i landslaget fortsätter han att göra stora avtryck i parasporten. Anna-Karin Ahlqvist, bordtennis. I våras diagnostiserades Anna-Karin Ahlqvist med bröstcancer. Trots motgången hittade hon snabbt tillbaka till formen och kunde senare vinna ett bragdartat EM-guld och säkra en plats till Paralympics. Med sin inställning och beslutsamhet är Anna-Karin en sann förebild för alla idrottare. Nicolina Pernheim, judo. Med hennes enorma driv att ständigt utveckla både sig själv och andra är hon motorn i svensk para-judo. Nicolina är även ambassadör för Sightsavers där hon inspirerar kvinnor med synnedsättning att tro på sin egen förmåga och rättigheter.